Mats Montén där. Backström skjuter i mål! 1-0 Örebro! Gustav Backström! Elias Andersson får inte igenom skottet. Upp till Martinsson. Bedin får inte riktigt ordning på pucken. Men Fjällberg Önnerud som gör 1-1! Simon Önnerud kvitterar i numerärt överläge och han inte går många sekunder in på 5-4-spelet innan HV71 får utdelningen. Han bottar ner i kampen Martinsson. In till Rendulic i målramen. Och nära ledningsmål för hemmalaget. Fortsatt tryck härifrån hemmalaget. Rissanen i mål! Det är 2-1 för Örebro. Och det var en styrning framför Gunnarsson. Och med lite mindre än 3 minuter kvar så tar hemmalaget ledningen och nio. Wikström och Törngren. Här nu Kokkonen har med sig Nybäck. Det är en bra passning och det är mål. Det är Christian Sandberg som kvitterar till 2-2. Och HV71 får en tidig utdelning här. Och till André. Styrning, mål! Lias Andersson ger HV71 ledningen med 3-2. Emil André med skottet. Andersson är inne tillsammans med Vedin och Sandin. Här vänder det. Mattias Bromé sätter full fart mot Gunnarsson. Passar till Rendulic och vackert! Och 3-3! Mattias Bromé till Borna Rendulic. Tjusigt! Tillbaka. Trafik till framför ingen. Rotsvård och ser skottet går mål! Det är 4-3 för HV71, men det ska ringas på det här målet. Det var en styrning där framför mål. Ja, känslan är ju att den är pucken träffar bladet, att den är under ribban. Det är mål! Det är godkänt. Det är Rask. Läge för Rendulic som passar. Abols. Rask i mål! Det är kvitterat till 4-4. Jonas Rask. Och med 2 man mer på isen så får Örebro utdelning. Rendulic. Leino Rask till Abol som Rendulic, det är vackert och det är 5-4 för hemmalaget. Vilken upprullning! Och nytt powerplay-mål. Ja, Niklas, utvisningar blev kostsamma för en del här i den tredje perioden. Så är det, det är svårt att vinna på bortaplan när man får så många utvisningar mot sig.